kursdeltager, du musst lære os træne på det tyske sættet. Lænder, lænder, store knopper. Det er dags at slippe los kynakke. Koordination, pojke, koordination. Træner, træner, tyske sættet. Det findes ikke en genvæg på autobahn. Mjuka er ni. Spilsbostet. Slæb los sauerkraut. Hvad gør der? Hynakke. Og de kommer at vinde hockeyspillen. Pucken er platt. Fimpa nästa cigarett. Du fördubblar dina chanser att lyckas med Nicorette. FBI's tuffaste agent ska jobba under täckmantel på en skönhetstävling. Is it like a woman thing? Don't kid yourself. Nobody thinks of you that way. Och allting är möjligt. They're not gonna parade around in a swimsuit like some airhead bimbo. Sandra Bullock är Miss Secret Agent. Vilken premiär 20 april. Quaker Energy Mix är frukostflingan med ris, majs, vete och havre som ger dig längre uthållighet. Nu räcker det, Carl. Quaker Energy Mix. Surprisingly long-lasting. Första orangea kuvertet. Förra året kom ett till. Nu kommer det för tredje gången. I år är det orangea kuvertet matnyttigare än någonsin. Ylningar i tänderna. Inga problem om du använder Sensodyne tandkräm. Men om du slutar... Sensodyne tandkräm ger ett bevisat effektivt skydd mot ylningar i tänderna. Använd Sensodyne varje gång du borstar tänderna för att effektivt motverka både ylningar och karies. Prova Sensodyne Gentle Whitening. Motverkar ylningar, motverkar karies och ger på ett milt sätt renare och vitare tänder. Fyra år.
studion i Guinness Rekord-TV på tisdag 20.00 här på TV3. Nu finns en ny deodorant från Nivea som är helt parfymfri. Bara så du vet. Quaker Energy Mix är frukostflingan med ris, majs, vete och havre. Som ger dig längre uthållighet. Nu räcker det, Carl. Quaker Energy Mix. Surprisingly long lasting. Det är inte bara din bil som behöver ny energi. Det behöver du med. Ladda upp när du ser den här. Startkort för att vara med i Ramlösa Water Cup och tävla om finalplatser på Irland. Startkortet kostar 30 kronor och finns i din golfshop. Nya Nivea Body Caring Milk absorberar snabbare och gör torr hud mjuk och smidig igen. Du märker skillnaden på en gång. Min hud har aldrig varit så här mjuk förut. Helt perfekt. Nya Nivea Body Caring Milk absorberar snabbare, återfuktar effektivare. Så är det finaldags, det är final i Herr Silikon. Vem är Sveriges charmigaste kille och vem vinner tävlingen Stilett 2001? Alice Timander, Charlotte Nilsson, René Nyberg kommer hit. Se ett stjärnspäckat Silikon alldeles strax. Hej, hej! Karen sees anything beautiful, she has to destroy it. En psykiaters sjuka själ blir ett hot mot en hel familj. She's a destroyer, she has to be stopped. I slept with her, Anna. Sex, the therapy was a failure. Ett dödligt hot. You gotta talk to somebody who knows about her. Mind Games, onsdag 21.00 här på TV3.